rulla. Vad fan gör vi då? Ja, det här går ju inte att skata på, kan jag säga dig. God morgon squad och välkommen till en ny vlogg. Vi har fan sovit över 10 timmar idag. Vi vaknade 12 och vi gick last 2. Det är fan stabilt alltså. Känner du dig pumpad? Har du energi eller? Are you stoked, my dude? I alla fall, hur mår ni idag squad? Har ni bra? Jag har det fan bra. Oj, trash. Nej, men jag hoppas ni har en fantastisk dag, att ni ler lite grann. Jag hoppas jag kan få er att le lite mer idag. Okej, men vad fan gör vi då då? Oj, vad ska vi göra samman? Vi ska gå till Rålis. Vi ska åka till Rålis. Vi går till Rålis. Bra. Nej, men för den här parken håller inte. Vi kan inte skate här om vi inte vill dö liksom, så Rålis har ändå tak, så vi prövar åka dit. Så vi har precis kommit fram hit och vad är här? Jo. Den fullaste jävla parken jag har sett i mitt liv. Ja, det är nice. Det är så här, vi åkte hela vägen hit för att Ova inte så här, vi kunde inte åka där. Och här kan man inte åka, och framförallt inte vlogga. Vi har faktiskt ingen aning om vad vi ska göra just nu. Så många undrar säkert vad fan titeln handlar om. Och ja, som ni ser här, I got these skids on my arm. That's very good England. Jag har brutit min arm flera gånger. 2 gånger när jag skatat. Och doktorn sa att jag inte fick skata på 9 månader. För 9 månader sedan. Så nu har det gått 9 månader. Så idag är dagen jag får officiellt börja skata igen för doktorn. Jag har skatat en del innan det. Men ändå, det är så här. Nu behöver jag inte vara rädd längre. Även fast jag fortfarande är rädd. Men så vi ska försöka filma lite när jag skatar. Men förmodligen kommer det vara trash. För det är ingen bra dag. Det är mycket folk här och det är fett stelt att filma. Men försöker få lite så här skategrejer ändå. Liksom. För det är nice. För ingen gör skatevlogger i Sverige. Eller jo, några. Men de lägger typ aldrig ut. Så anyway, let's go. Det är nu dags att dra ifrån för det är bara liksom, vi är så jävla trötta, vi har inte ätit någon lunch och ja, vi har ingen bra skate, alltså, det har varit mycket trick, men ja, vi är i alla fall hem nu. Jag tror vi ska till Åva eller någonting. Ja. Skate lite mer där, så det blir nice. And eat. Och äta, det är jävligt viktigt. Okej, ny dag squad. Igår hände inte så mycket mer än det där. Jag och Samuel typ, vi försökte ta oss hem. Vi hamnade på fel tåg och det var liksom, vi var lost. Så det hände inte så mycket mer. Jag gick och la mig typ. Så jag tänker att jag fortsätter vloggen idag. Så jag har nyss lämnat Felicia på skolan här. Ja, jag går inte i skolan. Om ni är nya tittare så finns det en video på min kanal där jag förklarar allting som heter jag har hoppat av skolan. Det kan ni titta på om ni inte fattar någonting. Men nu ska jag i alla fall gå hem. Jag lär dra och skata igen tror jag, för jag är så jävla taggad på det idag. Eftersom det förmodligen är massa när jag tittar på den här kanalen, så undrar jag om jag borde göra en storytime angående min arm och hur allt sånt där gick till. Och sjukhuset och rehab och allt sånt där. Om ni tycker jag borde göra en storytime på det så kan jag ta upp det i nästa vlogg. Så kommentera det i så fall om det är någonting ni skulle vilja se. Men ja, jag vet inte, det är upp till er liksom. Kanske hade kunnat bli en kul video om jag gör det till liksom vloggaktig storytime. Att jag liksom berättar medans dagen pågår liksom. Istället för att jag bara sitter hemma och pratar. Här är en liten snabb recap i alla fall. Jag kom här och skulle göra en kickflip upp här. Jag hamnade jättehögt upp i luften och jag tror jag bara tappade balansen eller någonting när jag ramlade. Jag ramlade rakt bak på min arm och den knäcktes liksom. Så min arm var liksom helt så. Började skrika, obviously, jag hade några kompisar i parken. Och så kom det någon människa gående förbi som kom och hjälpte mig. Så då låg jag här och skrek i några minuter tills ambulansen kom. Och det var i princip det. Sen andra gången, det var 3 månader efter jag bröt den första gången, så bestämde jag mig för att skata igen i garaget i Täby centrum. Och jag ramlade då på samma sätt. Och det var ingen hårt fall eller någonting, men eftersom armen inte var läkt så, ja, så bröts den igen. Så det var helt enkelt för att jag var dum i huvudet så den bröts andra gången. Den hade inte gjort det egentligen om jag inte hade, om jag bara hade väntat tills den hade läkt helt. Det är i alla fall det, så det är därför jag har de här jävla skydden. Och jag vet inte egentligen hur effektivt det är. Jag har handledsskydd och armbågsskydd. Och det är till för då så att jag inte behöver ta emot så här som jag gjorde förra gången. Utan då kan jag istället ramla på armbågen eller något sånt där. Så det är mer sånt. Det är inte egentligen att det skyddar frakturen, för frakturen ligger här emellan. Ja.
Det duger, tror jag. Det är en dålig ursäkt, men jag har så här silvertejp på skon för att det varit hål i den. Och det känns som att jag blev mycket sämre än det sen dess. Så jag kan inte flicka eller jag kan inte så här dra foten på samma sätt. Det blir inte samma grip. Det kanske bara en dålig ursäkt att jag suger, men det känns verkligen annorlunda. Jag tror att jag ska sluta skaten nu, jag ville bara liksom göra någonting för jag var lite uttråkad. Nu ska vi gå till TV-centrum för att köpa en tandborste. Quality content. Toothbrushes. Nej, men vi kan inte ha exakt likadant. Nej, den är lila. Lila är väldigt ful. Oh, 360 advanced. Den här ser ju väldigt cool ut liksom. Kolla vad cool den ser ut. Nej, den var jätteful. Men ta den här. Men den är dålig. Nej, den är fin. Kolla, den kostar 15, den kostar 24. Titta, du fick en sån här med. Det är så lock om du ska på äventyr, om du ska sova hos någon. Oh, den här var blå istället för den här är bra. Men den är ful. Så är du, men jag bryr mig inte. Kom nu. Du dödade mig med tandborstfodral. Ja. Vad? Flor? Ja, men mackor då? Mackor måste man. Valnötsbröd. Sportbröd. Du bestämmer. Nej, jag frågar dig. Hem. Hallå. Just det. Ja, jag glömde det. Men. Nej, de var fett mjuka om vi ser. Men det är rostbröd. Men vi tar runda mackisar. Oh! Nej, vänta. Det finns fullkorn. Vi tar med ju det. Ew. Gud, vad hälsosamt. Men de här såg äckliga ut. Ja. De är inte lika sköna. Sen. Nej, men. Sen här. Ja, oj, ja. De här måste vi nästan ta. Okej. Du betalar, så ses vi hemma. Ah, nu är det race. Hon kommer vinna så hårt, Lisa är inte här. Ah, bra race. Fan, den är där uppe. Så, nu är det ju en smoothie här och jag har inte smakat den. Ska vi se om du tycker om den här, du hatar den. Mm. Man kan inte gå en hel dag utan en smoothie liksom. Jättegott. Nej. Men. Den är väldigt smaklös. Typ som din klädstil. Du frågade vad jag tyckte. Ja. Ska jag ljuga? Ja. Men det var ju skitgod. Har du sett den där? Nej. Du har tappat den. One perfect magic. Mom, please, not that again. I'll be single Susie if you want. That's all family. Fy fan, vilken jävla tur då. Så vi bara ligger här i soffan och tittar på julfilm och myser. Och sen helt plötsligt bara boom, somnar vi båda och vaknar typ 2 timmar senare. Nice. Så nu är vi båda jättetrötta, så vi ska ut på promenad typ för att starta igång våra kroppar igen. Och sen ska vi göra middag som består av gröt. Julfilmer är fan mysigt ändå. Jag trodde aldrig jag skulle säga det, men det är mysigt. Jaha. Vad fan. Okej. Tydligen så avslutade jag aldrig vloggen där igår. Men ja. Hej Felicia. Hej. Vad gör du? Hej. Hej. Jag tror ingen fattar vad fan det är, men... Kaot. Är videon 10 minuter än? Videon är slut på 9:30. Underhåll dem i en halv minut. Kaot. Men om ni har kollat hela den här biten, vilket jag tror typ 2 personer har gjort, så får ni gärna lämna en like och kommentera och prenumerera och skriv kaot i kommentarerna, så vet jag att ni har kollat hela vägen hit. Så får ni se jättebra. Stay hype och ses vi sen.